Hej och hjärtligt välkomna till Teknikveckan. Idag så har vi Nintendo Switch Pikachu Let's Go. Då ska vi se. Den ser ut exakt som originalkartongen, bara att vi har Pikachu och Eevee på den. Och Pikachu är ju gul som vi alla vet, medan Eevee är brun. Och det ska ju då vara färgerna på den här Joy-Consen till den här. Vi ska se, här är... Nintendo tycker ju om att bygga våningar av sina sådana här. Så att här har vi liksom the kit. Här har vi Joy-Consen och konsolen. Så om vi flyttar ut den först så har vi här vår docka. Och den är ju då den som har fått de här två klistermärkena. Fast det är ju inte klistermärken, det är ju tryckt på. Hyfsat gulliga. Baksidan som vanligt. Du har AC-adaptern, USB in och HDMI ut. Och då är det USB-A. Och här har du också USB-A. Den lägger vi där. Och här i mitten så har vi den klassiska, när du vill fästa dina Joy-Cons här på. Här har vi, de var i en lite matchande färg. De var inte svarta, de här som vi sätter på Joy-Consen sen. En på varje sida. Den var ju då brun och den här var ljus. Beige skulle jag väl säga. De lägger vi där. Och HDMI-sladd som har ni sett 100 000 gånger innan. AC-adaptern har ni antagligen också sett. Det som jag tror ni är mest nyfikna på är ju den här. En Pokéboll. Den är gjord i lite gummi med... Den går att trycka in så den lyser. Och det där är en... jag skulle säga att den påminner väldigt mycket om Joy-Consens sån här ratt. Så här verkar det gå att öppna den så man kan ta av eller på det här, den här strappen. Och där har vi en liten ring. För man inte riktigt vet vad den är till för. Det kanske för bollen ska stå upp så här. Sätter den på skrivbordet. Och här har en strap om man kan göra större och mindre. Bra som att kasta in den här i tvn om man ska använda den som kontroll. Och den här går även att ta isär. Vilket är bra om man vill fästa den på sin skolväska eller vad man nu ska ha den till. Och vilken ålder, kanske portfölj. Här har vi en USB-C till USB-A för laddning. Väldigt kort sådan. Väldigt kort. Den stora från den gamla paketen var ju mycket längre. Så där har vi den. Joy-Cons. Och hur ser den här ut på baksidan? Ingenting. Precis som vanligt. Vi ska kolla vad som följer med för minnet. Nej, titta! Där. Snyggt!